Ja. Hej. Jag tänkte bara så här då, att jag vill visa min nya gamla gitarr. Eller min gamla nya gitarr. Är det någon som kan säga vad det är för märke, då kan ni få ett litet Nobelpris av mig. Men för jag kan inte, och min renoverare som heter Christer Klarmo och bor i Säter och är jätteduktig på att renovera gamla instrument, det spelar ingen roll vad det är, så kan han få till dem. Den här har hängt på väggen som prydnad säkert i 30 år och jag trodde att det var ett hopplöst fall från början liksom. Men sen såg Christer den här gitarren och sa att det är fint trä i den där. Och sen gick det flera år och nu har jag äntligen då fått den renoverad. Så det här kanske är min nya folkmusikgitarr. Tidigare har jag spelat mest på en klassisk gitarr och spelat med naglar. Det går inte på den här. Det här är stålsträngar. Så nu har jag kapat naglarna och så försöker jag spela med fingertopparna. För plektrum är jag jättedålig på. Thank you.
för den en gång till, den är så jävla fin.
Den är lite trögspelad. Men å andra sidan så kan jag ta i utan att det skramlar. Så att det är ganska bra. Vi tar en låt till. Sen får det vara bra. Vad ska vi då? Den här... som har renoverat den heter Christer Klarmo. Jätteduktig på att renovera utslagna instrument. Och som sagt, är det någon som känner igen den? Det står ett märke här uppe som satt på. Men halsen var antingen tillbakasatt eller ersatt. Det vet jag. Men det syndes att kanske den här inte hör till det här. Men på skylten står det Regal. Eller Regal. Regal. R-E-G-A-L. Men det kan mycket gärna, lika gärna vara en plåtbit som man har tagit från en symaskin eller vad fan som helst. Så jag vet inte, och det finns ingen märke inuti. Men enligt Christer så är den väldigt fint byggd. Okej. Min nya folkmusikgitarr. Vi ses när vi råkas.